Hallandsnyheter hos Lindqvist. Ja, hej, mitt namn är Johan och jag läste den här artikeln om Ullared och två asylsökare som hade gjort ett rådigt ingripande när de tog två stycken tjuvar. Ja, just det. För jag bara tänkte här, det finns ju vittnen som har pratat om att det var EU-migranter som stal de här tv-apparaterna. Varför skrev ni inte ut att det var EU-migranter som stal tv-apparaterna? Ja, men i det fallet, alltså jag känner ju att i det fallet så hade man ju, vi hade ju men jag vet inte, det kändes liksom inte relevant att skriva det, i och med att de var ju vad heter det? Alltså de var ju misstänkta tjuvar. Så i det fallet, jag har ju liksom inte suttit och tagit reda på vad de hade för bakgrund. Men ni beskrev ju de här som grep som asylsökare. Men de som var gärningsmän beskrev ni bara som män. Varför beskrev ni inte de som EU-migranter? Det är väl samma typ av irrelevant eller relevant information beroende på vad man har för åsikt. Det som är intressant här är att det är dubbla måttstockar. Nej, men jag har ju redan förklarat det. Att det fanns ju ett annat sätt att beskriva dem, nämligen att de var misstänkta tjuvar. Men ni kunde lika gärna skrivit att de var EU-migranter. Varför gjorde ni inte det? Ja, nej, men det är för att jag valde att använda misstänkta tjuvar istället. Ja, just det. Varför valde du det? Vad har du för politisk agenda? Jag har ingen politisk agenda. Har du inte det? Nej, det har jag inte. Tar du avstånd från kommunism? Vad sa du? Tar du avstånd från kommunism? Jag tänker inte diskutera mina politiska eller icke-politiska åsikter. Så att, den största massmördarideologin genom historien. Ja, men jag säger att jag vill inte diskutera varken för eller emot. Jag tycker inte det är relevant. Nej, det är klart du inte vill det när du är kommunist. Men du, ska vi sluta nu? För jag känner att vi kommer ingen vart. Ja, men kan du inte ta avstånd från historiens värsta massmördare? Pol Pot utrotade en tredjedel utav landets befolkning. Nej, det är ingenting som du tar avstånd från. Ja, men då är du ju kommunist. Svårare än så är det inte. Nej, men jag säger ju inte att jag säger ju till dig att jag inte vill diskutera var jag står någonstans politiskt eller inte. Nej, det förstår jag. Jag förstår att du inte är nöjd med hur artikeln är skriven. Vad vill du? Ja, men vänta nu. Alltså, du använder dubbla måttstockar. Är det så svårt att förstå? Det måste du väl se själv, eller liksom, vad har du för utbildning? Jag förstår att du tycker att jag använder dubbla måttstockar. Ja, men det är väl objektiva fakta? Ja, Alma, du hade lika gärna kunnat skriva män gret män. Ja, precis. Man hade kunnat skriva på massa olika sätt. Precis. Men det är en bedömningsfråga från precis. Gång till gång hur man väljer att skriva. Och i precis. Det här fallet så valde vi att skriva på det här sättet. Ja, och av någon konstig anledning så väljer du precis som alla andra journalister att skriva på exakt samma sätt varje gång. Det är märkligt att slumpen alltid artar sig så att det blir på det sättet. Vad är din förklaring på att det är så uppenbart dubbla måttstockar? Kan du förklara det? Jag känner att vi kommer inte längre med den här diskussionen. Nej, därför att du har ingen förklaring annan än att du är kommunist, och det vill du inte säga. Du kan inte ta avstånd från dina polare, du kan inte ta avstånd från Stalin, du kan inte ta avstånd från Lenin, du kan inte ta avstånd från någonting. Därför att du ingår i en kommunistisk krets där allting går ut på att man ska skönmåla invandrare som någonting jättebra. Och du tog chansen, men du är så himla avslöjad så det är inte sant. Du har ju bara... Okej, men du, nu tycker jag, nu räcker det. Jag känner att vi kommer inte längre. Tack för att du ringde. Mm. Hej, hej. Hej.